Uppdrag granskning ikväll om den okände svenska oljemiljardären. Det är svårt att komma till den ställning som de har kommit och den ställning som företaget har utan att ha utnyttjat politiska kontakter. Where did these guys get their huge fortunes? Why did their wealth, their net worth go up so much? Why did they get there? That's what you should ask yourself. Mr. Prime Minister, could you please comment on Mr. Torbjörn Törnqvist? Ikväll är det premiär för en ny serie granskningar, UG-porträttet. Vi kommer titta närmare på en rad inflytelserika svenskar. En del kända med dolda sidor. Eller som kvällens huvudperson, som nästan inga svenskar känner till. Trots att hans företag omsätter en halv biljon. Lika mycket som Ericsson och AB Volvo tillsammans. Och han har över 1000 anställda runt om i världen. Vår reporter Kristina Hedberg porträtterar. Thank you very much. It's indeed a pleasure as the Commodore. Här har vi Jakob Wallenberg, en inte helt obekant svensk affärsman. Men hur många känner igen mannen bredvid honom? Han heter Torbjörn Törnqvist och snart ska han berätta att han ensam ska finansiera Sveriges lag i America's Cup. Det lär handla om en miljard ur egen ficka. Hur har han skaffat sig de pengarna? Ja, hejsan. Det här är Torbjörn Törnqvist. Hej. Innan jag bestämmer mig så skulle jag vilja träffa dig. Ja. Och bara prata lite och förstå lite sammanhangen. Ja, visst. Så där, och varför det är så spännande. Jag tycker inte själv att... Han är på sin vakt, vår huvudperson. En enda utförlig svensk intervju går att hitta. Och den gjordes för flera år sedan på telefon. Men vi vet att han handlar med olja och att den stora källan är Ryssland. Och det går inte att komma ifrån att hans sensationella uppgång har att göra med andras fall. Det är några dramatiska ryska händelser som gett skjuts åt Torbjörn Törnqvists karriär. Ryssland är idag världens största oljeproducent, större än Saudiarabien. Och Törnqvists bolag är störst i världen på rysk oljeexport. Men i skarp kontrast till allt detta står namnet på hans företag. För visst klingar det av riktig folkhemstant kring oljejätten han driver, Gunvor. Och därför är detta också en berättelse med solklara rötter i 50-talets Råsunda. Men vi bodde rakt in här till vänster längst bort när man kommer in i trapphuset. Och familjen Törnqvist då, var bodde de? De bodde, nu ska vi se om de bodde på tredje eller fjärde våningsplanet. Jag är inte riktigt säker på det, men på den här sidan var det i alla fall. Råsundavägen 64 ligger på höjden i gamla Hagalund. I det här barnrike området växte oljemiljardären upp. Först i kärnfamilj med mamma, pappa och lillebror. Och sen utan pappa efter skilsmässan när han var 10.
Jämnåriga Lena Lemming minns den yviga konstnärspappan och den vilda lillbrorsan. Men Torbjörn var av en annan sort. Han var nog lite tyst. Alltså ingen som märkte så mycket så där tog för sig kanske när vi var i den åldern. Du vet det att Amerika Cup det ska vara det mest spektakulära som finns. Det ska kosta alla de här pengarna tydligen för att vara så märkvärdigt som det ska vara. Det är liksom filosofin här uppe att det ska inte gå för vem som helst att kunna ägna sig åt den här typen av sport. Och Torbjörn Törnqvist som jag har träffat och hälsat på och språkat lite grann med. Man såg på hans inställning. Han känns som en vinnare på alla sätt och vis. Conquer. Not to achieve, but to overachieve. Det har hänt en del med den försiktige pojken från Solna. Nu söker han utmaningar. Segling i det svåraste av alla sammanhang. Affärer i Ryssland. Och bland alla erbjudanden om flotta intervjuer lutar han åt att ställa upp för oss. Faktiskt är det efter ett mejl där jag skriver: jag tycker du ska välja som alltid annars den största utmaningen, alltså UG. Som han ringer tillbaka från sitt kontor i Genève och vi börjar planera för en träff. Men vi kommer att höras av många gånger innan dess. Han vill framförallt försäkra sig om att vi inte drar för stora växlar på Ryssland. När Torbjörn Törnqvist växte upp var rysskräcken ett faktum. Under lumpen på Svea artilleriregemente kom fienden självklart från öst. Och när han läste till civilekonom var Sovjet en planekonomi. Men i det systemet fostras den man som ska komma att bli helt avgörande för honom. Partnern i Gunvor. Den ett år äldre, Gennadij Timchenko. Han är armenier, son till en militär. Men kommer själv att börja sin yrkesbana i Sankt Petersburg. En viktig plats i den här historien. För dit kommer också Vladimir Putin. Och hans närvaro komplicerar sagan om Gunvor och har gjort den till en följetong i internationell press. Bolaget har en mycket god vän, säger en före detta partner. Han tillhör den absoluta toppen, säger han. I Genève anses det allmänt att bolaget lika gärna kunde heta aktiebolaget Kremlolja. Han hinner träffa sin gamla bekantskap Vladimir Putin. 5 dagar senare gästar båda samma partner. Man hade aldrig klarat det här utan väldigt mäktiga politiska kontakter. Mycket av oljehandeln går ut på att skaffa sig lite dominerande positioner i vissa nischer. Men det är ingenting man får, utan då måste man måste skaffa sig den positionen genom att vara skicklig och ta risker måste man göra. Det här är Leif Nilsson, en nestor inom svensk oljehandel. Han har köpt rysk olja i decennier. Och numera är det Gunvor som är största motparten. Var tionde gång vi tankar är det från dem, säger han. Alla rykten om bolaget har han hört såklart. Men säger att det enda han har egen erfarenhet av är Torbjörn Törnqvist själv. Han har ju en bakgrund. Han har till och med jobbat i det som var föregångaren till Prim en gång i tiden. Varför blev det just han, tror du, som fick den här möjligheten att hantera så stora volymer av den ryska oljan? En kille från Solna. Ja, men det så är han ju omvittnat skicklig affärsman. Och sen gäller det ibland att vara på rätt ställe vid rätt tidpunkt. Rätt ställe är Tallinn.
Dit kommer Törnqvist med sitt världsomspännande kontaktnät för att efter många år som anställd oljehandlare starta eget. Rätt tid är början av 90-talet när Ryssland går från kommunistisk centralstyrning till kapitalistiskt kaos. Före 89 då så gick all rysk olja via ett enda statligt bolag då. Men i samband med att Sovjetunionen föll så föll alltihopa det där. Och då skulle oljan helt plötsligt hitta nya kanaler då, för den fortsatte ju att flöda. Då insåg man kanske inte riktigt vilka möjligheter egentligen fanns där då. Det var ju då vissa gjorde det. Och det är väl det som skiljer då, de som blir mycket framgångsrika och de som är normala tjänstemän, att de ser den typen av möjligheter och ser att här går det att göra affärer helt enkelt. Och Torbjörn Törnqvist är en av dem? Ja, det skulle jag säga. Mm. Du ser här så sitter man har skärmar då framför sig. När jag började så hade man en skärm. Sen fick man två skärmar. Och så fick man tre. Och nu har de fyra. Snart är det väl någon som kommer. Jag har inte sett någon med fem skärmar ännu. Han har sex där. Ja, titta, han har sex. Ja, just det. Där ser du. Det här är mycket information man måste bearbeta för att vara på topp i den här verksamheten. Helt nyligen så sände vi ner en delegation till Libyen och förhandlade med rebellerna. Att vi insåg redan tidigare att det var bara en tidsfråga innan det blir regimskifte där. Så att vi har kommit överens med dem att leverera diesel som de behöver desperat för sin. Och det gör vi. Vi tror på dem, vi tar den risken, så vi kan inte betala, men det får ni väl göra sen. Det liknar på något sätt det där att vara rätt i Ryssland när det systemet föll. Du vet att som trader så måste man alltid vara ett steg före. Tävlingsmänniskan Törnqvist är märkbar, både på jobbet och privat. De som umgås med honom säger att även en helt vanlig joggingtur satsar han på att vinna. Och nu vill han alltså lägga sitt privata sparkapital på prestigeprojektet America's Cup. Vill satsa pengar. Jag vill naturligtvis betala så lite som möjligt. Om man ska göra en seriös satsning på America's Cup så kostar det. Det är ju också en del av tävlingen. Den är kanske inte för alla. Du har ju i alla fall skapat dig möjligheten då att ägna dig åt den här passionen. Du är rik helt enkelt. Vad är din egen förklaring till vad du bygger det här välståndet? Hur har du byggt det här välståndet? Var kommer pengarna ifrån? Du menar Gunvor? Ja, till exempel. Eller din egen förmögenhet. Kommer den någon annanstans ifrån? Eller kommer den via Gunvor? Nej, allt som jag har känner. Jag hade ju ett företag, jag byggde ett privat företag innan Gunvor. Mycket mer blygsammare omfattning. Som också handlade med Ryssland och som också tjänade pengar. Sedan skapade jag Gunvor tillsammans med min partner. Drygt 10 år sedan. Marstrand i augusti. Ett segelrace designat för rika amatörer som har råd att köpa världens bästa besättning. Och Torbjörn Törnqvist är självklart här. Varje båt presenteras med två namn. Skeppare och stolt ägare. Utom en. Där står ägaren inte med.
men han heter Gennadij Timchenko. Det här är en unik bild. Gunvors två grundare tillsammans. Trots att deras partnerskap är så framgångsrikt skyltar de aldrig med det. Och Timchenko är extra noga med att inte synas. Ändå är det hans historia som sticker i ögonen på Gunvors skeptiker. För det är han som kommer från Ryssland, ett av världens mest korrupta länder. Korruption, jag menar, det tror jag är ett utbrett problem, och det tror jag alla är medvetna om, från ledningen till de som kommer i kontakt med myndigheter eller andra, att det finns korruption i Ryssland. Hur drabbas Gunvor av det? Ja, vi drabbas ju inte. Det är ju så att, jag menar, att det finns ju vissa affärer som vi avstår ifrån, för vi kan misstänka att det har väl hänt att det finns korruption, och vi definitivt inte ger oss in på den banan. Vi blir inte kontaktade av de som är ute efter att ha korrupta affärer. De inser att då ska man inte gå till Gunvor. Då är det bättre att arbeta med andra bolag. Är det det ryktet ni har? Det är det ryktet vi har. I Ryssland eller i världen eller var? Det är det ryktet vi har i Ryssland. Eller är det det ryktet ni vill ha i Ryssland? För finns det inte också en just... Ja, det sammanfaller ju. Eftersom vi nu inte gör det hela så vill vi inte ha något rykte om att göra annorlunda. Det är väl ganska självklart. Men i Ryssland är Törnqvist och hans partner Timchenko politiskt sprängstoff. Oppositionspolitiken Boris Nemtsov är före detta energiminister. Och makten över oljan är ett självklart tema för honom i attackerna mot Putin. Со своими друзьями Ротенбергами и Тимченко ограбили российское государство. Утащили миллиарды. Nemtsov drar in Gunvor i det som ligger till grund för den nya rysskräcken. Den som handlar om korruption, politiskt våld och maktfullkomlighet. Нет, подозрительно, когда друзья, родственники и кто бы то ни был еще распоряжаются государственными ресурсами. Понимаете, если бы, например, господин Тимченко продавал нефть частных компаний только, а государство не имело никакого отношения, то и ради бога. А когда человек торгует государственными ресурсами, которые находятся под контролем его друга, то это на Западе называется конфликт коррупционным конфликтом интересов. Это коррупционный конфликт интересов. Обычно на Западе после этого начинаются крупные судебные процессы, дела о мошенничестве, дела о коррупции и так далее. Но это на Западе, а у нас нет. Ну, почему они договорились? Вы думаете, да, кому это выгодно и в каком смысле? Ну, это выгодно Тимченко и Путину. А каком, ну, как, почему это выгодно Путину? Продавать нефть через друзей? Ну, детский вопрос, я не знаю, как на него ответить. Геннадий Тимченко har kommenterat det här i ett mejl till oss. Han skriver att Boris Nemtsov inte kan bevisa något av det han säger och att han inte förstår sig på den internationella oljebranschen. I våras stämde Timchenko Nemtsov för förtal och vann på två punkter. Dels hade Nemtsov sagt att Timchenko var en nobody innan Putin kom till makten. Och dels påstod han att Putin var den verkliga ägaren till Gunvor. För de här två sakerna fälldes han och dömdes till skadestånd. Men misstänksamheten lever kvar. Och den göds av hela det hemlighetsfulla upplägget kring Gunvor. Men här, det här är vår årsredovisning. Jag tänker inte ge den till dig. Men det är vår årsredovisning. Ja. När det som är självklart för ett svenskt företag att lämna ut, lämnar inte han. Och den som undrar över ägarstrukturen, även om man inte skulle tro att det är Putin själv som ligger bakom, kan inte få se det svart på vitt. Men Torbjörn Törnqvist tycker ändå att han driver en öppen verksamhet. Du säger att vi är hemliga. Jag säger att vi inte är hemliga. För att jag inte vill sitta här och redovisa i Uppdrag granskning rakt ut.
vad vi tjänar och inte tjänar och vad vi gör det. Har jag olika skäl att göra. Jag tänker inte tala om för konkurrenterna och för vad vår verksamhet, vad den bygger på, vad vi tjänar pengar och så vidare. Det finns många aspekter på det. Och du har, som jag sa, stora svenska företag här i det här landet. Och jag tror att jag skulle nog vilja påstå att de är nog mer hemlighetsfulla än vad jag är. Så jag förstår inte vad du menar med hemlighetsfull. Ja, ni har ert ägande slutar ju på Cypern där man inte har möjlighet att få veta vem som exakt... Har du prövat den nere? Ja, det är ett svårt case. Som jag sa, jag menar... Och det finns stiftelser och det, alltså, det är, ni har ju en struktur kring det som inte är lättillgänglig. Nej. Jag hävdar inte så. Det är ganska enkelt. Du sitter nu på Gunvors huvudkontor i Genève. Och här bedrivs den, all den verksamhet som bedrivs här, redovisas här. Och betala skatt här. Den verksamhet som bedrivs i Singapore från det kontoret redovisas och vi betalar skatt där. Ja, vi betalar skatt i alla våra länder. Schweiziska myndigheter. Nej, men jag får väl inte del av det? Nej, men varför skulle du få det? Och när öppna informationskanaler saknas uppstår andra. I det omfattande diplomatiska material som läckte ut förra hösten via WikiLeaks dyker Gunvor upp i rapporterna från den amerikanska ambassaden i Moskva. Oljehandeln i Ryssland har länge varit svår att genomskåda. Bolag med politiska kontakter har gynnats, som till exempel det hemlighetsfulla oljehandelsbolaget Gunvor. I de diplomatiska telegrammen vittnar etablerade oljehandlare om hur de tolkar situationen i Ryssland. Informationen tas emot, hemligstämplas och rapporteras till det amerikanska utrikesdepartementet. Det här är alltså uppgifter som tagits på allvar på mycket hög nivå. Oljeexporten från statligt ägda bolag eller från bolag där staten har stort inflytande har enligt uppgift styrts över till favoriserade oljehandlare som kan tjäna flera miljarder dollar åt bolagen. Ett bolag som särskilt utmärker sig i den ryska oljehandeln är schweiziska Gunvor. Det är svårt att komma till den ställning som de har kommit och den ställning som företaget har utan att ha så här, utnyttjat politiska kontakter och utan att ha kanske varit tvungen att i olika skeden åtminstone så här, leka med i lagens utkanter. Här finns alltså också en misstro mot Gunvor. Mitt i Londons finansiella centrum ligger mäktiga Europeiska utvecklingsbanken. En aktör med hög moralisk profil. Vi är den enda internationella institutionen som har demokrati i vår målsättning också. Så, okay. Till skillnad från Världsbanken och Valutafonden. Banken ägs av 61 länder, störst är USA. Och uppdraget är att försöka skapa ett fungerande och tillförlitligt affärsliv i det gamla östblocket, framförallt Ryssland. De granskningar som görs här blir som en etisk värdering på en marknad som fortfarande skrämmer många. Och Torbjörn Törnqvists företag har hittills inte varit någon aktuell partner. Vi arbetar med många personer som har skapat sig stora förmögenheter men som då vid något skede tydligt underkastar sig de genomlysningskrav som vi ställer och att också och kanske då över tiden etablerat ett rykte så där, som för att vara genuin affärsman eller affärskvinna och att men i den gruppen har inte Gunvor hamnat än. Gunnar har inte varit i den gruppen för oss ännu. Och det här ska visa sig vara den känsligaste frågan under hela vårt möte med Torbjörn Törnqvist. Att ryska politiker går till angrepp är en sak. Och den internationella affärspressens frågor har han lärt sig bemöta. Men detta att en bank ifrågasätter hans trovärdighet som affärsman, det är något nytt. Vi har krediter någonstans från 16 till 18 miljarder dollar.
Tror du att de bankerna skulle ge oss det förtroende om det fanns frågetecken? Jag tror inte han vet vad han pratar om. Men det är alltså chefsekonomen på Europeiska utvecklingsbanken? Jag vet inte. Som jag sa, jag känner honom inte. Jag vill inte uttala mig om honom. Jag kan inte kommentera. Det enda jag säger, vi har krediter till 16-18 miljarder dollar. Med världens största banker. Men de drivs väl inte nödvändigtvis med demokrati som mål? Eller så. Det handlar väl om business? De högsta etiska principerna. Så jag vet inte vilka värderingar du vill lägga in i det hela. Nej, just utvecklingsbanken har demokrati inskrivet i stadgarna och att det ska vara då transparens och korruptionsfritt och allt det här. Jag förstår inte din frågeställning, ärligt talat. Demokrati, jag menar om de arbetar i Ryssland, jag förstår inte vad det har med oss att göra. Vi är transparenta med våra affärspartner, som jag sa, de banker som finansierar oss globalt. Och det finns inga frågetecken i deras relation till oss. Vi är väldigt transparenta. Vi har en årsredovisning på 60-70 sidor som beskriver allt. Som har de högsta redovisningsstandarden, IFRS, som är den hårdaste redovisningsstandarden som finns. Vi reviderade Pricewaterhouse som skickar in staber av folk och genomlyser alla aspekter av vår business. Och skriver varje år, no complaints eller allt är overboard. Varför är inte detta publikt? Därför att vi är ett privat företag. Vi är ett privat företag. Så jag vet inte vad du vill att jag ska säga. Nej, detta är ju din... Detta är vad du säger, men detta... Hur affärsdrivet... Du tror att jag inte talar sanning med dig? Jag du säger tror att vi inte har inte att... Du tror inte vi har 16-18 miljarder dollar i krediter? Jag säger att det går inte att faktasäkra för mig, därför att det är ju affärsbankerna lämnar ju inte ut det till mig och deras bedömningar går ju inte för mig att kontrollera. Jag får ju höra vad du säger. Så du tror jag att vi arbetar med luft? Nej, jag säger inte att ni arbetar med luft eller att du ljuger. Jag säger bara att det är omöjligt att kontrollera i den strukturen som finns. Det här, och det... Så du vill påvisa att ditt påstående om herr Berglöf eller vad nu heter är mer relevant, en person som är överhuvudtaget inte ens en gång varit i kontakt med oss. Det kokar ju ner de här misstänksamheten som finns kan man ju säga koka ner i hans bedömning som ändå är en affärsmässig bedömning. Är det? Ja, därför att han är inte... Så är det. Jag tror inte det är en affärsmässig bedömning. Ja, han är inte en politiker menar jag. Nej, som står han, på ett torg i Moskva. Han har inga som helst. Och han är inte en konkurrent. Han är inte en liksom försmådd Jukkos-källar. Han är inte en handlare någon annanstans som ser att tyckare. Inte de fick kontraktet. Han är en tyckare. Han är en investerare. Han är en tyckare. Han är en analytiker och en investerare. Ja, men han har inte någon som helst analytisk insikt i vår verksamhet. För han har inte ens varit i kontakt med att han kan inte bedöma det. Så är det. Det var hit de kom för snart 10 år sedan. Männen bakom Gunvor. När Gennady Timchenko köpte ett villaslott här med utsikt över Genevsjön, då köpte Torbjörn Törnqvist fastigheten på andra sidan gatan. Men pengarna som tog dem hit kom från Ryssland. Och där har det stora flertalet märkt ytterst lite av att deras land blivit störst i världen på olja. Jo. Абсолютно, как был Гоха Ксакова, так и остался. Ничего. Марина Салье var lokalpolitiker i Sankt Petersburg när Gennady Timchenko jobbade på raffinaderiet där för många, många år sedan. Idag är hon lite förbryllad över hur Ryssland handskats med sina rika naturresurser. Вот в этом-то весь ужас, понимаете, потому что когда я смотрю передачи про Эмираты, где там все бесплатно, где, ну, фактически, да, где люди так богаты, что просто это даже в голове вот не укладывается. Люди обыкновенные самые, да, которые, если выражаться так, фигурально купаются в этой нефти, да, ничего. Что нам это дало? Ничего, нам даже дешевого бензина это не дало. Даже дешевого бензина нам это не дало.
Och för henne finns förklaringen i den brutala uppdelningen av det gamla Sovjets tillgångar. Ett litet fåtal drog stor nytta av privatiseringarna, men de flesta kunde inte göra det. Familjen har 9 barn och 1 barnbarn. Den totala inkomsten, inklusive små bidrag, är 1000 rubel. Numera räcker det bara till för att göra matinköp 2 gånger i månaden. Blir det hungerkravaller när priserna stiger? Hur ska människorna i Sankt Petersburg överleva vintern? Under de här åren bestämde sig stadens politiker för att genomföra ett olja mot matprogram för att försöka lindra hungersnöden. Marina Salje var med. Och hon har dokument som visar att ett av företagen som utsågs till mellanhand var raffinaderiet där Gennady Timchenko arbetade med oljeexport. Och den som skrev på när oljan lämnades över dit var en man som då jobbade på borgmästarkontoret i stan, Vladimir Putin. Men det kom ingen mat i utbyte. Det har Putin själv tvingats erkänna i en intervjubok. Чего не было, того не было. Вот понимаете, вот вот что главное это. Ведь главное вся я бы сказала беда. Я бы сказала преступление. Перед людьми заключается в том, что продуктов-то не поставили нисколько, ничего. Поставили с одной небольшой фирмочкой, финской, по-моему, детское питание, там небольшое количество. И там не было никакого жульничества, вот поставили, да. Вот, все остальное ничего не поставили, ничего. Да. Marina Salje fick i uppdrag att utreda det här och kom fram till att Putin borde skiljas från sitt uppdrag. Och sen lämnade hon fallet till statsåklagaren eftersom det som hänt kunde vara brottsligt. Men det blev inget rättsligt efterspel. Ничего. Ничего. Просто ничего. Понимаете, вот не могу я, меня трясёт от этого. Вот просто ничего, как будто не было ничего. Om Timchenko tjänar något själv på detta och om Putin i så fall gjorde det möjligt är frågor som alltså lämnades outredda. Timchenko nekar idag till att ha handlagt affären överhuvudtaget. Fast han säger ändå att hans minnesbild är att maten kom fram. Men det finns fler uppgifter från den här tiden om att de två männen byggde upp en relation. En tidig delägare i Gunvor hävdar att de umgicks flitigt privat. Under ett mål i brittisk domstol har han lämnat information som går ut på att Putin och Timchenko besökte varandras sommarställen och åkte skidor ihop på vintern. Det här förnekar Timchenko också i sitt mejl till oss. De är bekanta, säger han, inte vänner. Han har inte fått några extra fördelar av detta och de har aldrig umgåtts privat. Men de delar fritidsintressen. När Timchenko startar en judoklubb 1998 får Putin bli hedersordförande. Och det är de här banden som spökar när Gunvors starka ställning ifrågasätts. Jag tror inte de har... jag menar, du syftar till de här kontakterna. Jag tror inte att de har spelat någon större roll. Vi har en bra position i Ryssland. Det har vi. Vi har ett väl utvecklat nätverk inom oljeindustrin. Att det skulle finnas en relation som är onormal på något sätt mellan Gunvor eller min partner till premiärministern, det är fel. Det skulle jag känna till. Torbjörn Törnqvist hyser inga tvivel. Ändå uttalar han sig om en plats och en tid han inte var med på. Och förklaringen är hans varma förhållande till sin partner. Det här är mer än ett affärsmässigt förbindelse. Den är djupare än så. Och vi har hjälpt varandra under
olika perioder när vi har behövt varandras stöd och så. Så att så är det. Hur vet du att du kan lita på honom? Vad är det? Vad bygger man det på? Jag vet att jag kan lita på honom. Det känner man. Jag träffar så många människor i världen och det här känner man. Och vi har ju nu känt varandra under så pass lång tid och det finns ju ingenting som säger att det var fel på något sätt. Här på Amerikas Cup-lanseringen sluter det svenska etablissemanget upp bakom Törnqvist. Torbjörn in my book is a true racer with the heart in sailing. With those words, if I may introduce the chairman of Artemis Racing, Torbjörn Törnqvist. Törnqvist blir genom seglingen en galjonsfigur för Sverige. Och själv trycker han hårt på sin svenska identitet. I'm born not very far from here. I'm from Solna. And from you, from Sweden, that means I'm for AIK. I'm very proud to have this opportunity. Men på många sätt är banden till Ryssland minst lika starka. Hans bästa vän och partner är ryss. Han har nyligen gift om sig med en 30 år yngre ryska. Och hans bästa inkomstkälla har länge varit Ryssland. Särskilt under den här mannens styre. Vladimir Vladimirovich Putin. Och nu börjar vi närma oss Gunvors verkliga jackpot. Bolaget brukar berömma sig av att vara mästare på rysk logistik och det har gett många kontrakt. Men ingenting går att jämföra med hur ett enda politiskt laddat ingripande ska komma att påverka deras affärer. Mikhail Khodorkovsky ägde oljejätten Yukos, Rysslands största oljebolag. Och han brukar räknas till de kapitalstarka ryska män som kallas för oligarkerna. När Putin tillträdde kallade han dem till ett möte och sa att han inte tänkte rota i hur oligarkerna hade fått alla sina tillgångar. Men i utbyte fick de lova att hålla sig borta från politiken. Det löftet svek Khodorkovsky. Han visade politiska ambitioner och då fängslades han för skattebrott. Men att det här inte var någon vanlig rättsprocess utan snarare en energipolitisk maktkamp, det hördes i rapporterna. Efter ett och ett halvt års skoningslös strid så ser det nu ut som om det hela i praktiken är över. Genom försäljningen av Jugansk Neftegas som äger rum i byggnaden här bakom så knäcker den ryska staten Yukos ryggrad. En blixtsnabb auktion som få begrep sig på ledde till att Yukos stora råvarutillgångar hamnade hos statliga Rosneft. Men de valde att inte exportera oljan själva. Och det är det som satt så tydliga avtryck hos Törnqvist och Timchenko. Lejonparten av all den olja som tidigare såldes till omvärlden av Yukos hamnade hos Gunvor. Och frågorna kring det här är många. Where did these guys get their huge fortunes? Why did their wealth, their net worth go up so much? Why did they get there? That's what you should ask yourself. Det här är en man som inte vågar framträda med sin egen röst. Han hade en central ställning på Yukos och vi har intervjuat honom om det som hände när Gunvor tog över. Could it not just be that they offered the best deal? Sure, that's what they will say. But the fact that it only goes through that channel and is not discussed with other traders makes you question the reason. If you look at friendship and long-term relations, you will see that that was the reason. It's power, a political thing. It's about control.
Why is Vladimir Putin benefiting from Gunvor's dominance? If he hands the oil to a personal friend, he knows he's going to get paid back for the favor. It's the old circle. You have your friends, you make sure they get the business, and they will take care of you. Ja, jag kan ju bara sitta här och tala om för hur saker och ting var, alltså hur det är. Jag kan ju inte säga någonting annat. Vi har inte fått de här kontrakten för att betala någon. Så går det inte till i vår verksamhet. Men det var en helt sluten process när Gunvor fick de här kontrakten. Idag förekommer det öppna anbudsförfaranden på den ryska oljemarknaden, men när Yukos föll var det inte så. Ingen mer än de som var med kan veta vad som fällde avgörandet. Men uppenbarligen så betalar Gunvor ett högre pris än någon annan. Är det uppenbart? Ja, det är ju så. Det finns ju inga andra kriterier. Vi måste ju köpa, därför att om du nu går ut och bjuder in 10 företag. Och alla får ju säga nu... Ja, idag är det så, men den inbjudan fanns väl inte när Yukos olja... Den inbjudan fanns inte när Yukos sa, som jag sa. Riktmärket var samma pris som vi köpte då från framförallt BP-TNK. Som var allmänt, det var allmänt ansett att de fick bättre pris än någon annan. Bättre pris än Lukoil, bättre pris än de andra bolagen. Så det var så att säga the benchmark. Och det anpassade vi oss till. Sen om vi råkar tjäna lite pengar på det, det är ju inte fel med det. Men det hade väl många velat anpassa sig till för att få den här stora volymen? Ja, men nu fick vi det. Ja, det är ju det man undrar över. Varför? Varför det? Vi fick den. De fick det. Andra förlorade. Nu säger Torbjörn Törnqvist att alla frågor kring Gunvor har sin grund i just detta. Att förlorarna slåss för att komma tillbaka. Han säger att alla rykten är del av en kampanj, styrd och bekostad av Yukos. Det här är liksom ett spel på världsnivå som du har helt missat. Du menar med Yukos? Of course! De har stämmer Rosneft. De stämmer den ryska staten. Om de kan påvisa och bevisa att det fanns någon sån här konstig variant, att det var ekonomiska vinster för ledningen på något sätt, då faller ju saken i ett helt annat ljus. Och du har ett presidentval nästa år i Ryssland. Tidigare i våras försökte vi verkligen ta de här frågorna vi hade till den absoluta toppen. Plötsligt kom han nämligen till Sverige, Vladimir Putin, och bjöd in till presskonferens. Men det ska visa sig att bara 2 av oss kommer att få ställa en fråga. För även om vi befinner oss i yttrandefrihetens Sverige så är tillställningen hårt styrd av de ryska gästerna. Jag ville ändå åtminstone försöka få en reaktion på det Putin anklagas för vad gäller Gunvor. Att ha gynnat sin kompis. Men jag är inte en av de 2. Och det slutar med att jag tränger mig fram till podiet och ropar Törnqvists namn. Mr. Prime Minister, could you please comment on Mr. Torbjörn Törnqvist? Men han går. Senare har vi också mejlat frågor om detta till Putins kansli. De har bekräftat att det kommit fram, men inte svarat. Fast vid ett tidigare tillfälle har han uttalat sig till pressen. Och då sa han om den här typen av anklagelser att det där är sånt som någon petat ur sin näsa. Vår starka ställning i Ryssland har alltid gynnat oss. Ute i världen. Vi har expanderat i alla länder och alla beundrar vad vi har åstadkommit. Och vi är en intressant partner för de flesta. Vi gör investeringar över hela världen. Han handlar med olja. Men också med gas. Och med etanol och spannmål och utsläppsrätter. Och efter många år som doldis är det något som hänt.
Han är frontfigur för seglingen och öppnar upp sitt kontor för oss. Det här är första gången ett tv-team släpps in på Gunvor. På översta våningen finns ett rum med en anställd som sysslar med något helt annat än trading. 2006 blev Torbjörn Törnqvist Sveriges honorärkonsul i Genève. Ett hedersuppdrag som bekräftas av konungen. Det är ett ideellt uppdrag, inga inkomster alltså, bara utgifter. Men Törnqvist axlar rollen med stolthet. Det är klart, jag menar, det är att man, ja, det är roligt att bara representera Sverige. Jag tycker om det. Jag menar, jag är ju svensk och självklart är det roligt att representera Sverige. Men trots alla numera publika roller han åtagit sig och trots att han insisterar på att varken han eller Gunvor är hemlighetsfulla så finns det knivskarpa gränser. Han vill inte visa aktieboken, inte årsredovisningen och inga upphandlingskontrakt. Så frågorna om hur han och Timchenko kommit dit de kommit tillåts leva vidare. Och när vi ska till att bryta upp säger Törnqvist att det kanske inte är så dumt egentligen. Jag menar, alla de här ryktena som vi pratar om, jag menar, i slutändan så är det ju inte någonting fel att känna presidenten i ett land, som jag sa, why not? Why not? Det känns ju som slutord i det här porträttet. Fast jag har faktiskt en fråga kvar. Rullar vi igen eller? Ja. Jo, nej, men jag bara, det är en sak som har dykt upp många gånger med alla människor jag har pratat med. Namnet Gunvor. Berätta om det. Ja, det är inte så mycket att berätta om det. Jag menar, det är ett svenskt namn. Jag menar, vi satt ihop det här. En gång i tiden så när vi visste att vi skulle arbeta i storskalighet skapade vi ett litet företag. Sen behöll vi namnet. Namnet fungerar väl utomlands, kan uttalas på alla språk. Man kommer ihåg det. Så att det fanns ingen anledning att ämna. De sa att du ska inte ändra på namnet. Det är ett bra namn. Men det är faktiskt lite svårt att tro att namnet skulle sakna betydelse. I alla fall för den som gått till botten med Törnqvists historia. Jag kommer ihåg henne som mörk. Och inte så... Alltså hon var ganska tyst. Lite tillbakadragen. Men jag tror att hon var en väldigt snäll människa. En väldigt snäll mamma. Så kommer jag ihåg henne. Tänk att denna då lite tysta kvinna, att Putin känner till hennes förnamn. Ja, det är jättemärkligt. Det är verkligen otroligt. Och en sån härlig gest tycker jag, att döpa sitt stora företag till efter sin mamma då. Vår nya sajt finns flera webbexklusiva klipp från vår intervju med Torbjörn Törnqvist. Där kan du också chatta med våra reportrar direkt efter programmet. Gå till sajten och skicka din fråga direkt. Där lämnar vi oljemiljardären Torbjörn Törnqvist. Mannen som ensam kan betala hela den svenska America's Cup-satsningen som lär kosta 1 miljard. Det här var den första i vår serie UG-porträttet av inflytelserika svenskar. Och vi är tillbaka med fler under hösten. I våras berättade vi om Lisen som kom in på sin drömutbildning i USA. Men så blev hon nekad studentvisum och det satte stopp för studierna. Men efter mycket arbete så sökte hon igen och nu har ambassaden sagt sitt för andra gången. Det är dags för uppdraget. Ja.
Men hej Lisa. Nu har du fått ett besked som jag är väldigt nyfiken på. Jag tänkte vi skulle snacka om det, men innan dess, vill du ha något att dricka eller så? En kopp kaffe? Ska vi ta det först och sätta oss och snacka sen? Februari i år, samma plats. Lisen Kjellberg har fått beskedet att hon inte är välkommen som student i USA. Det var det här. Det är det här? Ja. Och det är ett kryss här? Ja. Vid det krysset så finns förklaringen. Och det här skulle inte jag kalla som en förklaring. Det står att jag är inte convinced. Övertygat en consular officer. That my plans for going to the United States are in accordance with the specific requirements for F1 non-immigrant status as a student. Jag visste inte vad jag skulle göra. Det var liksom kraschat. Allt var ju allt som jag planerat, allt som jag förberett, all energi och allt det här som jag drömt om. Det bara försvann på något sätt eller liksom det liksom skulle inte bli till verklighet. Förstår du varför? Hur skulle jag kunna förstå det efter det här? Liksom? Det finns ingen förklaring på det pappret. Du har inte fått någon mer förklaring än att det är ett kryss här i en ruta och den här lilla texten? Nej, det är det enda. A possible reason generally if someone is refused it's because the consular officer is not completely confident that the purpose for travel is completely in compliance with the regulations that govern that visa category. Beslutet från ambassaden kom som en chock. För Lisen från Törboda i USA drömmen. Hon vill studera psykologi och har kommit in på Bunker Hill College i Boston. Hon har varit i Boston förut och arbetat som au pair. Det här är ju skylinen. Boston skyline från hamnen. Alltså. Det här är ett väldigt fint kort som jag fick av min gamla värdfamilj innan jag åkte. Det är från alla barnen på gatan. Saknar du dem? Jag saknar dem jättemycket. Ja, ja. Terrorattentaten den 11 september. Här finns sannolikt bakgrunden till den byråkrati som Lisen stött på. Några av kaparna hade använt sig just av studentvisum. Myndigheterna fick kritik för att ha för slappa rutiner. Kontrollen skärptes. Lisen hade kommit in på skolan. Varför fick hon inte komma in i landet? Det var en gåta. Men ambassaden verkade misstänka att Lisen skulle jobba hos sin gamla au pair-familj istället för att plugga. Nu gällde det att visa motsatsen. Hur gör vi där då? Då gör vi så att jag ber någon av dem skriva ett intyg. Vad skulle intyget innehålla? Att de behöver inte mig som au pair. De har andra sätt just nu. Efter många telefonsamtal och insamlade dokument så skickade Lisen in en ny ansökan. Hon får till slut komma på ny intervju på ambassaden. Den här gången bättre förberedd. Men det såg fortfarande mörkt ut. Jag var också förvånad över hur hårda de var. Det känns som att de är ännu hårdare nu. Och det kändes inte som att hon tog mina intyg riktigt på allvar ändå. Man känner sig så himla underlägsen när man står där. Det drar ut på tiden, långt över det normala. Beskedet dröjer. Du har inte sett röken av något svar än? Nej, inget alls. Det kommer när det kommer och det blir som det blir helt enkelt denna gång. Och det var här vi lämnade henne sist. Men nu har det alltså kommit ett besked på posten. Och hur gick det då? Det gick jättebra. Jag fick ett visum. Det gick bra? Ja. Fantastiskt. Men det känns ju väldigt bra också i och med att nu är det bevisat att jag inte hade gjort någonting som skulle få dem att neka mitt visum. Utan det var faktiskt deras fel. Nu vet du anledningen. Ja. Kan du säga, vad var anledningen kan man säga? När de ville vara säkra på att jag verkligen skulle åka och studera och inte åka tillbaka till min gamla värdfamilj och arbeta. Det var där skon klämde, helt enkelt. Ja. Tycker du att de har behandlat det schysst? Nej, det tycker jag inte. För det är ganska enkelt att säga det eller förklara lite mer exakt varför de
inte gav mig visum. Nu fick jag ju spåna i det själv och ta reda på det själv. Vilket jag lyckades bra med, och med er hjälp och sådär. Men mycket mer komplicerat än vad det borde. Mycket mer komplicerat. Jag förstår inte alls varför man ska behöva göra allt det här för att få ett visum. Vad skönt att det slutade som ni gjorde. Ja, verkligen. Annars hade jag suttit här i tårar igen. Ja, det var ju väldigt sorgligt när du hade fått det här. Ja. Vad tänker du nu när du ser det? Får jag riva sönder det? Ja, varsågod. Ja, hon fick sitt visum till slut. Efter ett halvår och massa jobb. Men det var mödan värt. UG är slut för ikväll. Hej då. Kan vi se, vi ser ett kulor här. Där. Ja, jag ser det. Betänk att under 2011, jag tror att det har skjutits 8 gånger här ute. 7 personer är skadade, varav en är svårt skadad. Laglöstorg. Tänkte jag skulle titta lite grann på gården, om det rör sig någonting där. Så kollar mamma efter skott och jag var i hallen. Du hörde skottet? Ja. Jag blev jätterädd. Detta är ett bostadsområde i Sverige. Hur kunde det gå så här långt? Nu får det vara nog. Alltså, så här kan vi inte ha det. Vissa utav dem är inte kriminella i skälet. Vissa utav dem har inte det här. Alltså, de vill inte göra fanskap. Men när det blir sån trakasserier mot dem så måste de alltså få utfall tillbaks. Så är det ju. Tyvärr är det så, min vän.